Hjärtligt välkomna till ännu ett fantastiskt, underbart, roligt avsnitt av Vällingby City bjuder. Idag kommer vi ha en julspecial. Ni kommer få träffa tomten, glada barn och som vanligt massor av glada kunder som blir överraskade när vi bjuder dem på saker och ting. Så att, vad väntar vi på? Nu kör vi! Det är en solig jul i Vällingby City, kan man lugnt säga. Och här har vi en av dagens besökare som står och väntar på att få träffa tomten. Hej, vad heter du? Angelica. Angelica, ska du träffa tomten? Ja, vad häftigt. Hör du, önskar du någonting i julklapp då? En rosa sjöjungfrudräkt och en orgelperuk och en Elsa-peruk. Hej, vad heter du? Luna. Luna? Ja, vad önskar du i julklapp i år då? En Monster High-diskolampa. En Monster High-diskolampa? Jag har mera saker. Vad är det då? Många. Många? Monster High, det är grejer alltså. Ja, men du, lycka till att träffa tomten nu, så hoppas det blir en bra bild. Vi är alltså mitt i Vällingby City. Och mitt i Vällingby City bjuder julspecialen. Sen ska vi se om man kan hitta lite folk att intervjua här just nu. Det de inte vet är att ifall de är med, då får de ju lite pengar av mig. Det kan vara lite knepigt ibland, men vi får se vad som händer. Vad heter du då? Sandra. Sandra, du är ofta här i Vällingby City och handlar? Ja, hela tiden. Jag bor ju här. Så ja, precis. Så du handlar här varje dag typ? Ja, det blir ju så. Hörru, du, vet du om att det finns presentkort i Vällingby City? Ja. Har du använt dem någon? Ja, jag har fått ett sånt julklapp vid något tillfälle. Ja, funkar det bra? Ja, jag älskar dem. Då tänkte jag så här, ifall du gör så här att du får ett sånt här presentkort som du går jul på. Det är laddat med 1000 kronor. Va? Ja, det är sant. Oh my god, tack! Ja. Hej, vad heter du? Jonathan. Här har vi alltså Jonathan och så har vi mamma också, vad heter du? Zero. Känner du till att det finns presentkort här i Vällingby City? Nej, faktiskt inte. Nej, men jag tänkte så här, eftersom att ni inte känner till det här, att ni skulle få prova det här med Vällingby Citys presentkort. Det ser ut så här. Det är presentkort. Då kan man använda det här liksom att handla med. Om man har laddat det med pengar. Och jag har ju då faktiskt laddat det här med lite pengar. Så att jag har laddat det här med 1000 kronor. Vi ska försöka överraska de här tjejerna, Angelica och Luna, som vi intervjuade i kön till tomtefotot förut. Så vi har gjort så här nu, att vi har alltså köpt varsin julklapp till dem. Det är inte exakt det de har önskat sig, men det är klart inspirerat. Så det blir liksom en Frozen-docka, en fin sjungande Frozen-docka till Angelica. Så blir det en jättefin Monster High-docka till Luna. Så att, hoppas att de blir jätteglada. Vi ska försöka få tomten att lämna över till dem också, så att vi får se vad vi kan fixa till. Du vet, Angelica, jag lyssnade noga på vad du hade att berätta för mig om det här med present. Och vet du, Angelica, jag tänkte jag skulle kunna få ge den till dig. Låter det som en bra idé? Mm. Du, Angelica, då gör vi så här, att jag får ge den till dig och önskar dig god jul. Då ska vi se om det här är någonstans i närheten vad Nissa har hittat på. Här ska vi se. Vad säger du om den? Wow. Elsa! Du, stämmer det med vad du önskade dig? Luna, såg du vad som hände alldeles nyss med Angelica? Ja. Såg du det? Alltså, har du sett vem som står bredvid dig då? Ja, jultomten. Jultomten, ja. Vet du vad vi har hittat på? Ta presenter. God jul, Luna! Och sen, är det så här, Luna, när man är med, det här är ett tv-program som heter Vällingby Citybjuder, som tomten hälsar på idag. Och när man är med i Vällingby Citybjuder, då får man öppna julklappen på en gång. För det här var ju lite det du sa till mig, att du önskade det här, ska du se. Ja, titta, hoppa då. Vad är detta då? Monster. Står här inne på presenterian mitt i Vällingby City, det här tv-programmet som jag inte ser vad det heter just nu. Så vi står här med två gäster, kunder till Vällingby City. Välkommen, vad heter du? Kristina. Vad heter du? Jag heter Håkan. Ja, och är det julklappar som gäller nu då, eller? Ja, det kan man säga. Ja, spännande. Men om man säger så här, finns det någonting här som skulle kunna vara av intresse, tror du? Ja, här nere menar du? Ja. Ja, säkert. Ni skulle få köpa någonting här inne på nedervåningen. Vad ni vill faktiskt, en grej, och så kommer vi bjuda på det. Jaha. Oj då. Kan det vara något? Ja, verkligen. Det var snällt. Ja, så ta några minuter och kika lite grann vad du skulle kunna tänka dig och så riggar vi om till kassan, vet du. Jaha, ja, du hittade något moderat tycker jag kanske. Ja, det var men det där rent, behövs. Man får välja precis vad man vill. Ja, så. Det var inte det dyraste som fanns i butiken direkt. Nej. Men det var någonting som ni verkligen behövde. Ja, det behövs. Toppen, då ska jag betala det. Jag får tacka så hemskt mycket för det här. Det får bli en julklapp till familjen. Ja, just det. Hej, jag heter Marie. Hej, Marie. Bor du här i Vällingby? Ja, Hässelby. Hässelby, ja. Yep. Så du är här i Vällingby City ganska ofta handlar? Ja, hyfsat. Då tänkte jag så här nu. Du är med i ett webb-tv-program som heter Vällingby City bjuder.
Så då tänkte jag att bara för skojs skull så får du välja precis vad du vill här inne. Så betalar jag det. Wow. Det är sant. Det är sant. Ja, en grej. Vad du vill i Kix. Här inne på Kix. Så att kolla runt lite grann så får vi se lite grann vad du valde och så går vi och betalar. Tack så mycket. Ja, du hittade någonting? Yes, det gjorde jag. Vad blev det roligt? Ja. Get started kit. Ja, till ansiktet. Ja, ja. Kanon. 195. Woo! Ja, det var inte dåligt. Nej. Och det är gratis, va? Jag har gått och suttat på en faktiskt ett tag. Ja, du har gjort det och så dök jag upp. Ja. Från ingenstans. Från ovan. Vad härligt. Tobias Sjögren. Är du här och handlar ofta? Ja, det blir ganska mycket faktiskt. Det är smidigt och nära och jättebra. Ja. Känner du till att det finns presentkort? Välen besitters presentkort? Nej, det har jag ingen aning om. Man köper en sån här presentkortsautomat. Här, god jul står det. Så det är sån här, du vet. Ser ut som ett kort man handlar med ungefär så här. Så jag tänkte då att om det är okej för dig så får du testa ett sånt här. Okej. Okay. Och då behöver man ju ha pengar på det också. Okay. Så jag har faktiskt laddat det där lite grann. Nej, men... Med pengar åt dig. Så att Välen besitter bjuder dig på 1 000 kronor att handla för. Grymt, fantastiskt. Nora aktas. Ja, vad är det bästa med Välen besitter då? Så många butiker, märken och bra priser. Det är en ganska bra sammanfattning kan man säga. Vet du om att det finns ett speciellt Välling City presentkort? Nej. Nej, jag ska, det ser ut så här, jag ska visa. Man köper en sån där, det finns en automat där till exempel. Ja. Så väljer man liksom så här belopp som ska ligga på det här, hur mycket pengar. Så kan man ge bort det, så kan ju den som får handla vad de vill istället då. Så jag tänkte att du skulle få prova sånt här. Då måste man ha pengar på det där också. Mm. Och därför... Du är med Välling City bjuder. Jag har alltså laddat det där med lite pengar. Ja. Så du får 1 000 kronor att handla för. Åh, vad snällt. I Välling City. Känns det bra? Ja, verkligen. Ja. Ja, välkomna till det här trevliga webb-tv-programmet från Välling City. Och här har vi ett par glada kunder i Välling City. Vad heter du? Jonas. Och här är vi? Silvia. Vet ni om att det finns presentkort i Välling City? Ja. Har ni testat någon? Nej. Nej? Men ni vet hur det funkar? Ja. Jag tänkte att vi ska få prova ett sånt. Ja. Om det är okej. Okay. Bara för att utvärdera lite hur det funkar. Så. Ja. Jag har ju också laddat det med lite pengar då, naturligtvis. Aha, okay. Från Välling City så att ni ska vara ännu gladare kunder än vad ni är idag. Jaha, så att god jul okay. Från Välling City till er. Och det är laddat med 1 000 kronor. Okay. Det var härligt va? Ja, det var trevligt. Ja, bara sådär. Hejsan, här står vi med 2 glada kunder till Välling City. Vad heter ni? Sandra. Sandra och? Nikita. Sandra och Nikita, ja. Bor ni här i Välling? Ja. Du också? Ja. Ja. Så ni är här i Välling City ganska ofta då? Ofta efter skolan. Ja, okej. Okay. Vet ni om att det finns presentkort i Välling City? Nej, jag tror inte det. Om man kan köpa så här i automat så kan man köpa presentkort och så kan man välja hur mycket pengar det ska vara på dem. Och så, liksom, så kan man ge bort det i julklapp till exempel. Så kan man... Men jag tänker så här, vi kan göra en kul grej. Ni kan väl prova sådana här presentkort? Så vi kan inte få presentkort? Ja, det här är ett presentkort som är till Välling City då. Och då gör vi så här. Det här är laddat med lite pengar. Så då, jag tycker så här, att ni använder det här bägge två. Men så du köper en julklapp till henne och hon köper en julklapp till dig. Kan inte det vara schysst? Ja, nej. Det är 1 000 kronor på det här. Va? Ja. Nej, vänta då. Oh my God.